Jag heter Eva Bratzfeldt Hegner. Jag jobbar som kurator och med eget företag inom KBT och mindfulness. För mig har sången alltid varit jätteviktig. Jag har sjungit i kör, i amatörteatersammanhang, ibland med många och ibland med kvintett eller duett eller solo. Vilket jag gör nu också i den ukuleleorkester som jag är med i. Och jag hörde om den här kursen på nätet. Läste jag flera glimtar och känner att jag vill alltid utvecklas vidare. Och lära mig mer och få mer koll på vad jag egentligen håller på med. När det gäller sången. Jag har inte haft några särskilda problem med sångrösten. Men ibland funkar det väldigt bra. Andra gånger funkar det mindre bra. Eller man blir hes efter ett uppträdande. Eller under ett uppträdande. Och då vill jag få lite mer koll. Så att jag själv kunde justera det här. Och det har jag verkligen fått i den här kursen tycker jag. Den är systematiskt upplagd med övningar. Så att jag har lärt känna min egen röst på ett annat sätt. Både genom att faktiskt läsa om hur rösten fungerar. Men också i coachningen att få testa. Och en av de sakerna som jag gärna ville testa. Det var att sjunga mera jazzlåtar. Och lyssna in vad jazzsångerskor för kända jazzsångerskor och alla möjliga olika varianter på samma låt som olika artister före mig har spelat in. Det har betytt väldigt mycket för att hitta min egen ton. Och tillsammans med Peters coachning så har jag kunnat hitta olika små detaljer som har gjort stor skillnad. Så att jag känner mig väldigt mycket tryggare med min egen röst. Också att hitta ett bättre luftflöde. Att sjunga mera avslappnat och verkligen kunna njuta av sången. Så den största skillnaden som kursen har gjort det är just att känna mig mer avslappad. Och på det viset så får man ju ännu mera glädje. I sången. Och också tryggar i att ge sig på såna här jazzpärlor som jag gärna vill sjunga mer av. Och träna online är ju lite speciellt till att börja med. Men har känts väldigt bra. Dels är man hemma i sin egen miljö. Så man behöver inte lägga tid på att åka någonstans. Och sedan har man också möjlighet att lyssna på andra som coachas. Och få tips och bra idéer där. Så att det har varit det som jag tycker har varit en väldig styrka i kursen. Det är just att man kan jobba kontinuerligt. Man behöver inte känna sig stressad över att nu ska allt göras på 14 dagar. Utan man har lång tid på sig att komma tillbaka till coachningen då och då i sin egen takt. Så jag rekommenderar den här kursen till alla som tycker om att hålla på med sång. Och vill utvecklas och kanske ha en karriär i det. Eller bara ha det som fritidsintresse och glädjeämne. Så finns det mycket att hämta i den här kursen.